Att skriva ett äktenskapsförord kan vara klokt att göra när du är gift eller ska gifta dig. Man kan både skriva ett äktenskapsförord före och under ett äktenskap. Syftet med ett äktenskapsförord är att avtala om vilken egendom som ska vara enskild. Enskild egendom är egendom som är exkluderad från en eventuell framtida bodelning. Utan ett äktenskapsförord är det lagen som avgör hur egendom fördelas vid skilsmässa eller dödsfall. Utgångspunkten för lagen är att all egendom vid en bodelning är så kallat giftorättsgods. Giftorättsgods ska delas lika efter en skilsmässa eller ett dödsfall. Det är detta du kan ändra på med hjälp av ett äktenskapsförord. Det är vanligt att man skriver ett äktenskapsförord om man vid en skilsmässa inte vill dela på exempelvis besparingar på ett bankkonto, en fastighet eller ägande i ett företag. Några viktiga saker att tänka på när du upprättar ett äktenskapsförord är att vara väldigt noggrann med att specificera vilken konkret egendom som ska vara just enskild. Ett äktenskapsförord ska alltid signeras av båda parter och dateras. Bevittning är inget krav, men det är väldigt klokt att göra. När äktenskapsförordet är signerat ska det skickas in till Skatteverket för registrering. Det är inte möjligt för en av makarna att justera ett redan upprättat äktenskapsförord. Om ett befintligt äktenskapsförord ska ändras måste ett nytt äktenskapsförord skrivas och skickas till Skatteverket för registrering. Tack för att du tittade! Har du frågor om äktenskapsförord? Tveka inte att ställa din fråga i kommentarsfältet på YouTube eller höra av dig till oss via vår hemsida. Om du tyckte videon var bra uppskattar vi om du ger den en gilla-markering.